Tjenare, hjärtligt välkomna så var det tillbaka då till det här avsnittet på Lillens Mek här i Skaraborg. Ja, nu sa jag faktiskt Skaraborg, det får jag väl säga då, för jag bor där och jag lever där och jag verkar där och jag känner mig som bäst här faktiskt, om man säger så. Ja, så är det ju. Ja, vad håller vi på med idag? Jo, jag håller på med den här inga kombin, jag håller på att fixa till de här lackfelerna. Så jag höll på att slipat lite igår och sen har jag spacklat lite igår och så har jag slipat lite idag och sen har jag spacklat lite idag och sen håller jag på så där fram och tillbaka. Och så försöker jag då lägga på lite färg då. Jag är inte riktigt klar än. Jag har en liten fläck kvar här på den här sidan. Men jag håller faktiskt på här och rättar till det här. Det blev något fel tror jag i spacklet på bilen när jag höll på att renovera den. Det var nämligen så att på den här sidan, alltså på den här sidan så blev det, alltså det finns liksom ingen skarv här utan den är lite där bort igenom. Här är skarven. Alltså på främre skärmkant. Och så la jag på då ett jättetunt lager med spackel och sen så slipar jag det, finspackel då naturligtvis. Eller glasfiber och smedjans och hela den processen då. Och så var vi ute och körde i somras. Och så helt plötsligt så dök det upp en spricka bara. Alltså en rak och fin spricka rätt igenom så. Men det är inte det skarven är. Så att jag tänkte så här, men jag tar fram min drämmel och så lade jag då slipa ut så det blev som ett V. Men det fanns ingen skarv utan det var ju ren plåt där bakom just bespacklet. Så det kan ha varit 1 millimeter spackel som sprack. Och det hände precis likadant på den sidan. Så jag har samma problem på bägge sidor. Så det är de här två jag ska spraya på. Så jag har maskerat lite grann bara har jag gjort. Men den sprutan jag har, det är en jätteliten spruta. Det blir som nästan som paintbrush. Alltså det är väldigt likt paintbrush. Så jag tänker bara duscha på lite tunt här. Det kommer inte ryka så mycket då, utan jag kommer liksom ställa strålen så pass lite så att det liksom bara lägger på det. Så jag ska lägga på ett lager tunt. Sen lägger jag på ett lager tunt till, men jag ska använda mig utav en papperslapp med ett hål i. Jag funderar på att jag skulle ta bara en vanlig slipskiva så har ett litet hål i mitten för då kan jag styra vart det är jag vill ha färgen någonstans. Så slipper vi ryka utöver hela bilen. Så att jag har på den här sidan och på den sidan. Sen när jag har gjort detta, när vi har lagt på färgen och det har fått torka ordentligt, så får jag vårtslipa detta då med 3000 och så polerar vi sen. Så är tanken i alla fall. Ja. Jag tänkte jag så liksom få det här klart så att jag kan skjuva tillbaka bilen och bara vänta på en kardan och sen så koppla in stereon sen. Jag kopplar tillbaka det så det funkar igen. Sen är faktiskt bilen helt färdig. Så det blir väldigt skönt faktiskt. Kan jag släppa den lite. Sen så jag kör upp på den på lyften en dag. Och sen så jag går över den med alla bult. Jag ska känna på varenda skruv på den. För jag har dragit moment på allting. Men det liksom lossar under parentes. Det räcker med att jag liksom bara går och tar tag i någonting så är det loss. Så får man efterdra allting. Det blir nog så när ni håller på att renovera på vintertid. Alltså ni håller på att renovera och ni drar åt och sen när värmen kommer och så blir det kyla så blir det värme och så, ni fattar. Expanderar och det här. Det var någon som önskade sig en film på en framvagnsinställning. Jag ska fixa den. Jag måste bara flytta över bilen lite så jag bara visa hur man gör. Jag tänker inte ändra någonting på min bil. Men jag ska visa hur man gör. Men det man behöver är faktiskt en 22-nyckel, rörtång eventuellt och ett måttband och en kompis. Eller en släkting, vän, ovän. Ja, någon du hatar helt enkelt. Eller inte hatar men någon du inte gillar. Bara någon som kan hjälpa dig att hålla i måttbandet. Man kan tejpa fast måttbandet också, det blir väldigt mycket tejp. Men i alla fall, jag ska återgå till detta nu. Men det är att jag har lagt lite tunt lager. Där hade jag några små porhål och där har jag lite porhål. Och då använder jag mig utav sån här
710R, det är alltså en liten enkomponents spackel typ på tub. Alltså man bara lägger en klick och så skrapar man i det i porhålorna. Då får man bort dem. Och så slipar man på det sen. Det är bara att den får man vänta med en bra stund innan den torkar klart. För den är väldigt tunn. Så det tar en stund. Den är väldigt lättflytande. Man kan liksom gnugga den i fingrarna. Men det är för att lägga en porhål. Alltså visa. Se om man kan få en bra närbild där. Så visar jag själv att det är. Jag ser dem väldigt tydligt. Men kanske inte ni gör. Men ja, det är svårt. Men så se om jag kan hitta. Den stora fläcken har ni ju där. Men man kan titta. Precis här har jag små porhål. Och det var precis det jag la i då. Och sen har jag då i fram här. Har jag också. Eller i bak menar jag. Har jag på den här sidan. Har jag exakt likadant. Men det är redan klart här. Så där ska jag bara lägga på färg. Det var precis samma fel där. Men det förstärkte jag faktiskt. Jag kapade ur som ett V och så la jag i. Jag la i lite tunt med glasfiber i botten. Och så la jag ett aluminiumnät. Och så la jag glasfiber igen. Och så la jag finspackel. Och så har jag slipat det. Det där var. Sen sprayade jag på en enkomponentsfärg. Men då var det bara att jag tog bara en trasa och så torkade bort det. Det tål ju inte avfettning och så vidare. Gör det ju inte. Jag har den här lilla sprutan, förstår ni. Den köpte jag faktiskt på. Jag tror det var Amazon faktiskt. Den här lilla. Väldigt liten och smidig spruta faktiskt. Jag brukar alltid sätta upp en i skruvstycket där. Men den här kan man liksom verkligen få en liten stråle. Nu har jag bara avfettning i här. Eller nej, inte avfettning men tinner. Så se om ni kan se. Här fick jag en liten rund dimma då. Så jag tänkte alltså det. Då får jag nog så att det liksom bara så att det täcker. Och den här är väldigt dryg. Väldigt dryg. Jag vet att jag lackade en hel skärm tror jag med den här lilla sprutan. Det räckte faktiskt med den koppen. Men jag ska ta fram färgen. Och här har jag då originalfärgen till bilen. Har vi här. Och sen ska jag ha en liten. Jag lånar en liten slatt härdare. Utav Marcus. Eller Mackan då på Svedol där. Lånar en liten slatt. Sen har jag hällt i då redan tinner och det. Men jag ska tvätta ur den här riktigt noga. För jag målar faktiskt grönt med den här sist. Men jag har haft tinner i hela tiden. Och sen lägger jag då på plastpåse eller en gummihandske. Så att det håller sig här inne. Och sen lägger jag då i munstyckena och det. Lägger jag i här. Så får det ligga där och götta sig så det inte torkar. Men det är det jag håller på med. Sen så har jag nog kört in moppen sen nästa år. Så fort den här är klart blir det nog moppe. Jag har längtat nog efter den där. Men jag har inte fått någon riktig motivation till att skruva moppe. Jag har satt upp lite mer lampor i taket också. Jag har satt en där och en där. Så nu har jag belysning så det räcker till faktiskt. Men det är klart, man måste vänta på den här tork. När man har lagt på spackel. För det är ju klart på den sidan. Men inte på den här. För jag tänkte jag skulle gjort 2 flugor i en smäll. Faktiskt. Och jag slipar bara med 800 papper just nu. Det är bara 800. Och det är såna här ark med lite. Och så får man inte trycka då. Det ska man ju absolut inte göra. Trycker man för mycket med fingret liksom, då får man ju den här gropen utav fingret och det vill jag inte ha. Sen är det ju att jag har väldigt dålig känsel i mina fingrar. Jag har ju ungefär 40% kvar utav känseln i fingrarna. Och det är ju på grund av att jag har arbetat för mycket då med händerna. Jag har förstört dem lite på mina jobb.
Jobbade ju som båtbyggare ett tag. Eller ett tag, jag var 5 år. Och då körde jag med såna här tryckluftshammare. Och då förstörde jag mina händer. Någonting som heter karpaltunnelsyndrom fick jag. Så att jag fick operera bägge händerna. För att det skulle släppa på trycket då, på nerverna. Men sen 2021 så kom det tillbaka igen. Och då var jag nere och pratade med kirurger och kiroprakter och vad det nu kallas för något. Och de sa att vi kan öppna upp här igen och så släppa på det. Men det kommer komma tillbaka ändå. Och då sa de det att du får sluta med att använda vibrerande verktyg. Så oftast nu så använder jag faktiskt inte vibrerande verktyg. Jag försöker hålla mig så långt bort ifrån det som möjligt. Så när jag slipar en bil till exempel. Alltså när jag slipar en bil. Då använder jag mig av långfil faktiskt. Jag står där och skaver. Det är fortfarande någonting här. Här är någonting. Jag vet inte om det är högt eller lågt. Jag kan ju inte känna det. Kanske låter som att jag får hämta min kära sambo. Så får hon känna med sina fina fingrar. Oj. Och sen, vilken tur då att jag tappade den åt fel håll. Så jag inte fick den på golvet. För jag bara slänga pappret. Då är det inget 800 papper längre. Nej, det är jättesvårt det här. Sen har vi lite... Jag kommer duscha. Jag kommer spruta typ därifrån och så hit ungefär. Och här kommer det nog bli en kant, men jag ska försöka undvika det så mycket det går. Bättre att jag får ryka än att jag får en kant. Det är svårare att slipa bort en kant. Är det faktiskt. Det konstiga är att jag tycker inte att det här är kul. Jag hatar att slipa bilar. Hade jag haft ekonomi så hade jag lämnat bort det, så hade någon fått fixa det. Det är någonting, men jag vet inte vad om det är. Jag tror inte det är den här pattyn. Han har inte torkat den. Nej, det har han inte. Eller så får jag gå och krypa till korset och så får jag ta lite avfett eller tinner och så tvättar jag bort det där och sen lägger jag på lite vanlig finspackel istället. Jag tror det blir mycket bättre. Det blir hårdare. Pattyn är liksom det här sista man gör. Man liksom lägger det ute på och sen putsar man bara av det lite rätt. Jag tror jag gör det. Jag tror jag bara blandar lite och så tar jag med mig en trasa där så får vi. Jag vill ha det så att det är hårt. Så. Här ser ni att den här pattyn den blir liksom klenig. Vissa säger att den är bra och vissa säger att den är dålig. Jag vet inte. Den har räddat mig i alla fall, det har den gjort. Ett antal gånger speciellt på Tösas bil. Jag vet att jag hade jättemycket med porhål när jag slipade den och då la jag på det och då försvann det. Det är bra på ett sätt. Mindre bra på ett sätt. Så. Och det är ju det som var knappt 3% utav spackel och härdare. Och jag behöver inte ha mycket. Jag behöver ha pyttelite bara. Som ni ser så tar jag bara en liten klick. Vi ska tvätta bort det där först bara. Så att tvätta bort det som är där på bilen så att jag får det. Så tvättar vi bort det bara så att vi blir om med. Som sagt, det går alltså att tvätta bort. Gör det.
Och nu tvättar jag alltid med tinner då. Så, är det borta. Smidigt. Där ser vi de här små hålen. Det är 2 små doningar där. De ska vi lägga igen. Så. Sätter jag på körken på tinnert här, annars så kommer jag bli ett vos i huvudet. Det räcker med att jag glömmer inte det. Om ni har haft härdar legat ett tag så kläm den lite och massera den lite. Men jag använde den igår. Jag behöver bara en pytteliten klick. Så tar vi med oss den. Det är inte stort, du vet. Vi behöver inte vara mer. Ha med en pajke. Nu ska vi se här då. Och ni som inte har spacklat förut, men jag brukar liksom lägga, tänk dig 3% utav själva vad ni lägger i härdare. Och så blanda väl. Jag brukar skopa upp det här och så. Jag brukar liksom klämma ut luftbubblorna ur det. Luft vill jag inte ha. Nu kör jag faktiskt med Biltemas spackar och den funkar bra. Fast den blir väldigt hård, så ni vet det. Och helst då ska alltså inte spackel bli i samma färg som härdan. Den ska bara bli lite ljusrosa. Jätteljusrosa. För har ni till exempel, ni ska lacka en vit bil. Och ni lägger på det. Då kommer det lysa igenom. Om ni inte lägger då en grund under. Så, nu tar jag lite här. Och så pressar jag in det i dem. Och sen, man pressar in det liksom i de groparna. Så. Har jag pressat in det där och så slipar jag sen med 800. Så lite. Man kan inte göra mer. Och så ska man gärna, och har man då såna här plastspackelspadar, Japanspadar och alltihopa, så samla upp allting på spaden. Samla upp allting. För sen är det lätt att bara, kan man bara bryta bort den sen. Så. Nu får det bli så. Får vi slipa det här sen. Och sen lägger jag på ett tunt lager med färg och så ser man hur det ser ut. Sen kan man ju även köra med vatten. Sen var det faktiskt en kompis till mig som sa att om man tar, för den här är ju härdare i. Så man blandar ju den och den. Alltså jag ska bara ha en liten skvätt och en liten skvätt. Så att det fyller den här. Men jag kommer blanda i en sån här liten kopp. Så ställer jag in den i frysen inne. Man lägger en plastlock uppe på. Ställer mig in i frysen. Då kommer den att stå sig. Du kan använda den fler gånger. För då saktar man ner härdan. Man liksom bromsar härdan. Så. Ja. Det blir nog bra det här, tror jag. Så jag öppnar den där, tänkte jag. Det blir bra då att vi grejer det skjuta. Nej, det var riktigt skönt att få ihop belysningen i garaget. Jag har väntat på länge. Och det gäller att när man håller på med härdan att den verkligen blir försluten nästa gång man använder den. Ni hör hur det knakar i burken bara. Det är ju härdan som har lagt sig där det är luft. Nu kommer den. Den är ju väldigt tunn och fin. Tänkte att jag skulle hällt över pyttelite i här bara. Så får det stå här. Så. Nu har jag redan färdig härdare i den. Torkar jag rent hans
burk här så inte han får han sån här raseriutbrott på mig när han kommer hit sen och säger: oj, helvete, skuttar du upp med min burk. Så där. Så försluter vi den igen då. Noga. Jag vill inte förstöra härdan för den. Så. Nu har jag lite härdar här i. Och så har vi färgen här i sen då. Och det här är alltså samma färg som lackeraren lackar med. Det är såna här små plåtflärpar som man viker upp. Det gäller att tänka sig för också att det är rent. Så. Här har vi då färgen. Och så har vi härdan där. Men vi ska lägga på. Vi kan göra så här. Vi lägger på ett lock på härdan där. Så. Stänger vi till där så inte det händer något. Sen behöver jag ha en sån här blandpinne. Jag tror inte jag har någon kvar faktiskt. Jag ska ha blandpinnar. Här har vi en. Men lite. Jag ska bara blåsa av den tänkte jag. Ja. Kan jag tvätta av den lite. Den här är ju väldigt tjock alltså. Den här som man haft stående på ett element en stund. Ja, den har blivit varm och god. Det gäller ju att få rätt kulör. Det är det bästa med att man liksom kan bättra nu. Det är ju för att då har man. Det var ju förra året jag lackade bilen. Det är ju värre sen om det har gått 10-15 år. Då blir det svårare. Såklart. Så jag tänkte jag liksom bara skopar upp ifrån detta. Och häller i det i den här. Det. Jag ser om jag kan tvätta av mina. Sen har jag egentligen på mig gummihandskar. Det hade varit det bästa. Så. Men den torkar ju liksom inte. Utan den kan ju stå öppen. Det är härdan som är värre. Men det var därför jag la på ett lock på den. Nu får det stå där. Tills jag började att spruta. Kanske ni får se färdigt resultat sen. Det blir lite lång film här annars. Oh, men det gör inget. Nej, inte riktigt torrt än. Ja, så är det. Det är det jag håller på med just nu. Jag ska försöka fixa de här lackfelerna. Och så smackar vi stereon sen. Och så blir det kardan. Den är klart. Så jag ska försöka bara hitta 3000 papper också som jag kan slipa med sen. Så jag kan få. Så jag kan polera bort detta. Polermaskin och det. Jag ska be Marcus faktiskt att han polerar det sen. Så slipper jag köra med maskin, tänkte jag. Jag tänkte om han. Det här är ta en stund innan det här torkar. Så att jag får lägga på ett lager tunt. Och så får jag lägga på ett lager tunt igen. Och så får jag lägga på ett färdigt lager helt enkelt. Och så får jag gå över på andra sidan. Det blir bra.
Tack för att ni tittade i alla fall på dagens avsnitt. Och ni som är nya på kanalen, så håller jag ju på med mycket med Amazoner. Alltså Volvo Amazon. Och det är väl min största passion, tror jag. Så att, ja, det är väl det jag håller på med mest. Men nu så jag liksom kör lite moppe också, det blir lite kul. Kan vara lite omväxling sådär. Men sen letar man ju efter ett nytt projekt naturligtvis. Jag skulle vilja ta tag i riktigt sån rishög riktigt. Jag gillar sådana, jag gillar stora projekt. Det gillar jag. Det är lite roligare än att bara, ja, jag har en broms som inte funkar. Ja, man blir så här, ja, okej då. Men jag kan hjälpa dig med det är inga bekymmer. Ja, stort tack för att ni tittade i alla fall. Så får jag önska er en riktigt fin och trevlig helg. Så hörs och syns vi. Och ni som är nya, tryck på prenumerera-knappen så kör vi vidare. Så får ni se vad det blir nästa gång. Ha det gott, så hörs och syns vi. Hej hej!